Ja, så uppenbarligen så har vi ju moderniserat Kalle Blomkvist och hans detektiver. Det är ju nämligen så att Mattias här har skrivit boken Cyberdäckarna. Nu ska vi kanske inte prata så mycket om handlingen, för ja, det är inte riktigt ett reklamavsnitt. Men vi kan ju diskutera lite grann om hur man skriver historier där man faktiskt tar in en modern värld och kanske lite grann IT-säkerhet och kanske lite grann hur man blandar science fiction och fantasy och IT-säkerhet. Det är en lite eklektisk blandning, är det inte det, Mattias? Jo, det är det ju. Men jag tänkte att vi, vi kör det här lilla specialavsnittet och, och som du sa, liksom, vi, vi ska inte vara reklammässiga sådär, men eh, jag tyckte det var, det var väldigt roligt att komma igång med en bok. Och jag känner att man som liksom så här, vi, du och jag, jobbar ganska mycket innan för att bygga upp en bra struktur. Och det tror det, jag tror det är många som, som missar det, liksom när man... För många har ju så här att, man, att man har en dröm om att skriva en bok. Men, men det krävs ganska mycket struktur. Alltså liksom, eh, jag bygger upp i Excel, liksom scen för scen för scen och även alla karaktärer. Ja, just det. Och där gjorde vi ganska mycket, så att liksom spånade om karaktärerna och, och, och det var roligt tycker jag. Precis, och då har du ju faktiskt möjligheten att försöka fundera på hur de realistiskt kan handla. Jag menar, om du inte riktigt vet vad personen har för bevekelsegrunder, varför personen är den de är, vilka svårigheter och vilka möjligheter de har och vad som definierar dem. Eh, ja, då vet du ju inte vad som är den rimliga responsen, men däremot om du har fans så kommer de ganska snabbt säga, nej men hon skulle ju aldrig göra sådär, varför har hon de skrivit det? Precis, det måste ju vara trovärdiga karaktärer, annars är det, annars har man väldigt stor uppförsbacke. Och, och hela det arbetet, det, det kanske är en liten kul story, eh, för det bygger på Erik Niva, han fotbollsexperten, hans sommarprat. För han hade en slags idé om olika personer. En, en person formas efter, åt, baserat på åtta frågor, till exempel, vad är, vad var vägskälet personen stod inför, vad var den stora, händelsen och dörröppnaren och sådana här saker. Så att vi, vi har ställt alla de frågorna till de här karaktärerna och, och, och resonerat fram det ju. Precis, och jag vet ju lite grann att vi jag har ju varit i ett bollplank där, så att vi, mm. vi har ritat upp dem där tillsammans en hel del. Men vad vi märker är att hade du eller jag varit ensamma om det här jobbet, så hade det inte blivit lika bra. Därför att jag, jag märker det med mig själv, att alla karaktärer till sist börjar bli lite grann mallar av, av varandra på något vis. Man skapar den här karaktären, den karaktären. som tänker man, men har vi inte skapat eh, kanske fyra liksom, unika karaktärer och tre som bara är kopior? de första. Ja, precis. Och då behöver man någon som säger, nej men det här kan ju inte vara rimligt. Man måste komma med lite olika bakgrunder till det. Ja, absolut. Men det här som, som jag landat i på något sätt, någon slags halv, nära, halv, en nära framtid på det sättet. Vad tror du om det? Liksom, att att liksom vattnet är slut, att man inte kan lita på elen och sådana saker. Och man har gått tillbaka till någon slags Bondesamhälle och tvätta kläderna och sådana saker. Det är det ett trovärdigt scenario? Alltså, du, du blandar ju egentligen den här boken med science fiction och fantasy. Så trovärdigheten är ju lite upp och ner beroende <laughs> på. Du har ju de här flygande griparna med grejer. Men vi, vi kommer till det. Ja. Och jag skulle säga det är ingen dum nära framtid. Inte på något sätt. Det, det, rimligheten och sådär. Är, ja. Faktum är det här kan bli så. Och betänk ett Sverige då, för det är ju vad det här är. Där elen är opolitlig, Men du har fortfarande internet. Du, du kan precis lika gärna tala om de stora konspirationerna när saker tas över. Ransomware slår till och, och sådana saker. Så du kan prata om gamla tanter som håller på och tvättar eh, ja, sin tvätt i floden där. Det är väl Mälaren då antar jag? Ja, i Tantolunden där. Ja, men, att... men du, för att jag tänker, om, om det sker någon sån här, du håller och jobbar mycket med prepping till exempel och det är liksom en av inspirationerna där, ja men du går ju tillbaka ganska hundra år eller någonting, eller? Ja, ja, men det blir ju det. Menar, om vi tittar så här, vad har vi för, som har hänt egentligen sen 1700-talet? Mm. Det, det är klart, du, du kan ju bara lista hur mycket som helst och komma slut, till slut till internet. Men det är inte min poäng. Min poäng är, om du tar bort elan hur mycket försvinner? Ta bort allting elektriskt. Och på många sätt så är vi tillbaka i 1700-talet. Mm. Då kan man ju säga, ja men på 1800-talet hade man ångkraft. Ja, men stora drag det har vi inte längre. Det är klart det finns ång, ångkraft system fortfarande. Men de här gamla ångloken kommer inte kunna ta över om elen försvinner. Va? Vi Nej. har inte så många ånglok kvar. Nej. Så på något vänster är det. när vi tappar elen, då är vi tillbaka där. Då är, då är det nästan så att vi kan börja titta på. Hej, 17 kan vi inte ha någon form av maskeradbal och alla går omkring som franska hovet eller någonting. Ja. Det är ganska. Ja, det är ju det är, det är känsligt hur, hur vi har lagt ner så mycket liksom förtroende till, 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 kring liksom, internet kan man säga. Och Det är väl lite grann det jag boken handlar om för att den är precis lika pigg på att prata om gammal teknik som den är pigg på att prata om ny teknik. Och, och Framförallt det jag gillar, det finns en optimism i boken som du har och det är det här med att ja, internet och hela grejen är opolitligt, men folk fortsätter som vanligt för de flesta sådana här böcker när allting fa fallerar så blir det ju Mad Max direkt. Mm. Om det inte är Mad Max så blir det någon dystopi av typ 1984. Ja. Varför det? Ja, precis. Nej, men det är inte så här. Fan, nu gick elen igen. Ah, men nu ska jag hoppa in i min eh, moddade buggy och köra runt i öknen och mörda alla andra jag ser liksom. Det, det, det är grejen är, när man tittar på riktiga kriser så är folk inte som huvudlösa höns. Normalt kan hända, givetvis, du kan ju få folk som trampar ihjäl varandra mm. och sånt där. Men rent allmänt, folk är förvånansvärt rationella och de är förvånansvärt, liksom, lugna även i dåliga situationer. Kommer du ihåg det avsnittet för ganska länge sedan? Ja, det är klart att kommer ihåg det. Eh, när vi pratade om prepping just. Med... Ja, med ja. Just ja. det. Och Hon sa ju det att eh, i sådana här kriser folk blir ju snarare mer hjälpsamma. Liksom. Alltså, det är klart, det finns ju alltid opportunister som hoppar mm. på det där. och Det är ju någonting som jag vet att Stephen Fry snackade om i ett avsnitt av tv-serien QI. Och det är en ganska tråkig historia. Men under Londonbombningarna, visst blev folk snällare och de kanske var lite trevligare. Men det var också en väldigt massa charlataner som plundrade hus och sa att de kom från de här myndighet eller myndigheternas då, ja, skyddsprogram. Då. Och ja, mm. så hade de hittat någon, någon hjälm där de slängde på sig. Och sen så gick de in och bara snodde grejer. Och folk hjälpte ju till och plockade ut allting. Ja. Så att jag, jag tror ju att du fortfarande får en del att folk kommer att bete sig illa. men om du tittar på den här filmen, du kommer inte ihåg vad den heter. Det är den här killen som ska ta en bibel från den ena kusten till den andra i ett postapokalyptiskt USA. Liksom. Den, den, där är ju folk bara, den, den ena skitstöven värre än den andra. Liksom. Ja. Och, och folk är bara vidriga. Men det, det kan ju bli så med, eh, att folk blir mer själviska. Jag vet inte. Alltså, om en kris pågår väldigt länge. Ja, då, jo, då måste man bli lite eh, självisk till slut, liksom. det är verkligen slut på mat och vatten, ja, jag vet inte. Jo, ja, men det, det, det kanske blir den effekten. Va? Därför att när du själv är hungrig så är det väldigt svårt att ha en fungerande livsfilosofi. Allting vi diskuterar om altruism, allting vi pratar om, olika typer av inställningar höger till vänster i politiken, det slutar ju fungera. Mm. När du går omkring och är hungrig och undrar hur ska jag få mat till min familj, hur ska jag få mat till mig själv? Nej, det är klart folk inte blir sitt bästa lynne och folk gör väl desperata saker. Men din bok är ju inte det är ju inte en postapokalyps. Det är en ganska rimlig situation. och Jag tänker en del på hur det såg ut efter Sovjets fall i östblocket. Mm. Det, det var inte total katastrof i alla lägen, men det var fortfarande elektriciteten kom och gick och mm. folk skaffade sina UPS, alltså maskiner man kan koppla in för att driva datorer och system även när elen är borta under korta tider. Va? Just det. Man, man på något sätt hanterade situationen. Mm. Och väldigt mycket så finns den här dynamiska liksom, ah, men, vi har ett problem, vi löser det. Va? Ja, just det. Mm. Men en sak jag tänkte lite grann på, nu ska jag inte spoila nästa bok där. Mm. Men där finns ju ett koncept om, om du inte är människa, vad har du för rätt till frihet då? Ja, precis. Eh, det, det blir ganska resonerat ganska mycket kring det liksom. Och det, det har ju med lite AI och sådana här saker att göra. Ja, men när, om, om någonting är så intelligent som en människa. Eh, är en människa då? Och, och ska ja. den ha samma rättigheter till det? För, för då blir det på något sätt, om man har ett AI som, som man har liksom utvecklat för att till exempel göra en bestämd sak, men som är lika intelligent som en människa, ja men då är det ju helt plötsligt en slav under människan. Precis, och det är ju ofta så att man i storytelling eh, alltså, använder AI som metaforer för till exempel slavar, eller eh, liksom, vad ska jag säga, Intolerans och sådana saker. Ja, för att istället för att ha kanske en, en viss folkslag eller hudfärg eller någonting som man visar. Titta, titta hur ni beter er mot dem. Så gör man dem till robotar eller AI och grejer. Fast jag, just den diskussionen har vi väl kanske inte kommit in i. Utan här är väl mer en fråga om, låt oss säga att du kunde välja mellan att vara fri men inte ha tillgång till den, det intellekt du behöver för att kunna vara mänsklig. Eller om du är en slav fast du har fullt mänskligt intellekt. Vilket val skulle du göra? Du kan bara göra ett av dem. Ha. Svårt. Det är ju just det som är grejen. Mm. Ja, ja. <laughs> ja precis. Skulle man vilja vara... Eh, då, då, vill jag, då vill jag resonera lite från ett annat stort litterärt verk, Ted 2. <laughs> eh, han, han nallebjörnen där som, kan, som, som är en mänsklig varelse, han är inte klassad som en person vilket är den stora dilemma i boken. Och, och då, är det, då, då resonerar man ju så, ja, det där är lite då, hållet, är han en person för att han är en mänsklig teddybjörn? Eh, han står inte inför det valet att han kan gå tillbaka och bli en, en leksak då. Nej, nej. Men, ja, vad de kom fram till där, det är att han är en person bara om han bidrar till samhället på något sätt. Och det är ju idioti i kubik. Okej, det är Morgan Freeman. Och hans röst, det är liksom... Det skapar trovärdighet. Det skapar trovärdighet. <laughs> Även om man inte kan uttala pengwine. penguin eller vad fan vad är det han säger? <laughs> pengwine. <jag vet>. <laughs> Men han... När Morgan Freeman säger någonting, då stämmer det. Så är det. Det är liksom han är The Chuck Norris of words. <laughs> ja, precis. Nej, alltså, let me explain for you. <laughs> nej, men alltså, för det, det, det han säger i den där scenen i Töd 2, det är att de säger... De kommer fram till honom, jag tror det är New York eller vad de nu är. Och så sitter de där och då, jag kan inte härma honom, men då säger han så här att nej, men jag kommer inte ta ett fall. Varför är det det nu då? Ja, men så jag har ju tittat på hur du beter dig, Ted. Och vadå, han röker på, han, kör, han ser till att bilar kör genom, <laughs> genom en liksom <ladugård> <laughs> han, han, han beter sig som en slacker i kubik. Ja. Och då tycker Morgan Freeman att ja, men alltså, det som definierar dig, som precis som du säger, det är vad du ger tillbaka till samhället. Och jag säger bull, crap. För, för helt, helt seriöst, jag menar, det finns en väldig massa slacker som då skulle tas ifrån rättigheten att vara människor. För att de inte bidrar med någonting alls. Ja, det är, jag kör det är en ganska kontroversiellt. Du, du bidrar inte så mycket så du får inte klassas som människa eller person längre. Mm. Chasing Point Starship <laughs> Troopers. Boken uh -huh. tänker jag mest på, men även eh, själva alltså, Även filmen tar upp det. Och mm. det är ju idén med att du är inte är medborgare förrän du har överlevt eh, en insats i kriget. Mm. Om du kommer tillbaka som soldat, ja det här, varsågod, här har du medborgarskap. Mm. Och det är lite kontroversiellt för att um, det, det är ganska fascistoida tankar. Ja, vad är man annars då om man inte deltar i kriget? Om man, om man vägrar? Ja, nej, men då får du ju inte, då får, i, i den här världen i Starship Troopers Heinleins bok. Mm. Ja, nej, men då är du inte medborgare, då har du inte rösträtt och sådana här saker. Sen vet jag inte vad mer man saknar där. Mm. Men, men där har du ju idén med personskap. Och nu har vi kanske spårat ja, ur här. men Det är helt okej. Okay. Det är helt okej. Okay. Det här är ett specialavsnitt. Det handlar bara om... Det får bli ett litteraturdiskussionssnack. <laughs> Precis. Om ni tycker det är verkar vansinnigt så Vi kommer med ett nytt avsnitt med riktig IT-säkerhet senare. Men om vi ska tillbaka lite grann till hur metaberättelsen talar om prepping och IT-säkerhet. It mm. Så är det ju det faktum att... Man, det antyds, om det inte sägs, att många av de här elavbrotten är en effekt av en utländsk vad ska man säga, påverkansaktion. Ja. Uh, det antar jag att det kommer i någon senare bok de kanske. det. Det är, ju, det är ju riktat till, till barn liksom i, i boken då. Så det, tanken är väl att liksom, föräldrar kanske ska läsa med barn och, och, och båda lär sig lite om it-säkerhet. Så man vill ju kanske inte dra in för stora växlar och, och dra in stora internationella... Konflikter Nej, precis. Utan det får kanske vara lite i, i bakgrunden då. då. Nej, men Det kan jag köpa, men jag tycker idén är ganska bra. Därför det blir en mer samhällsbaserad bitar. Mm. Och Den första av boken, vi ska inte avslöja handlingen här, men den talar ju om vad vi skulle kunna kalla ransomware. Mm. Ja. Och jag vet ju inte hur den andra boken vad den kommer prata om där, förutom den här. Jag vet, åtminstone håller på och leker med tanken just nu, mm. med, med, med frihet och sådana saker. Uh, men det finns väldigt mycket att bygga på. Och det får ju samtidigt inte bli tekniskt. För jag, jag tror att väldigt få är intresserade av en lång exposé av SQL-injections. Nej, så jag kanske ska klippa bort det här när jag har liksom 20 sidor och en, en, en sql logg liksom att gå igenom. När ah, man precis. ser de olika intrångsförsöken och grejer. Linus kommenterar till London att ja, men det här ser man ju att de har Base64-kodat det. Men man har också, om man kodar av det, skapat morse och alltihopa. Och det här är en väldigt intressant. Och sen gör de en side -chain och tackar, ja, du vet. Mm. Men, <laughs> men, men, men det är upp till den här korrekturläsaren att, att avgöra. Ah, men det, det känns inte trovärdigt att de, kör, att de har konverterat till Base64 där. Man ah, du... gör ju inte så längre. Då är man ganska imponerad. Uh, mm. men, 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 alltså, själva metahistorien är cool just därför att uh, IT-säkerhet kan presenteras på ett sätt som inte är tekniskt. Ja. För att egentligen, det konceptet är ju de, dels ur ett röd, rött, röd teams perspektiv Hur skulle det bli att vilja bli penntestare? Hur skulle det vara att och, och göra sådana här säkerhetsattacker och intrång och grejer på, på ett lagligt sätt? Eller den blå sidan. Nu när jag förstår it-säkerhet, hur kan jag se till att säkra världen så att den blir bättre? liksom? Mm. Och Det här detektivarbetet som London och Linus håller på med. ja, Det är ju, det är ju egentligen deduktivt resonerande. Mm. Eh, där, där du funderar lite grann på, vi har ett problem, hur löser man det? Och det är ju så man jobbar med it-säkerhet i verkligheten också. Mm. Precis. Ja, um... Mm, ja, men, det finns ju, det finns, många inspirationskällor är ju faktiskt tagna av våra, från våra poddavsnitt. Dels det, när vi pratar med Åsa Schwarz till exempel. Hon, hon skriver ju också i sådana här ämnen fast för vuxna. Och eh, hon had, har ju, tog ju ledigt för, för att skriva. och det vi... är väl vi vi är också lediga på fredagar och jobbar med massvis med olika saker Så det här är vår kreativa stund kan man säga Så, att det, är ja, ja, idé. så det kan jag rekommendera för folk som är Och sen en annan sak som inspirerade mig Det vårt samtal med Karl-Erik Nikka För han emil heter han Ja, just det, alltså. sorry, jag just, just, just det, naturligtvis Karl-Emil <laughs> ja, ja, ja. men okej okay. um. eh, Jo, och där landar vi nästan så här att varför, att, just för att han vill ju säkra upp Sverige också på, på Med sina tankar och han tänkte så här Ja men typ som hemkunskap 2.0 tror jag att han nämnde. Ja men varför är hemkunskapen i skolan, varför handlar det fortfarande bara om att, att baka scones liksom? varför handlar det inte om till exempel säkra lösenord och, och allt vad det kan vara eller? Ja. Eh. Eller kanske till exempel, och det här är ju någonting du kan ju ta in i något kommande avsnitt, att, att lära ut det där med källkritik. För det är ju det talar vi ju mycket om, det här med att googla efter det du tror är sant. Och som blir du förvånad hur snabbt Google ger dig exakt rätt på det. Ja. Även om det inte är ett vettigt sätt att söka på. Så det finns mycket. Att, det, det, kanske inte ska, det får inte vara pekpinnar i den, men den, den får gärna vara fostrande som en typ av bieffekt av det. För att här leder ju de här karaktärerna via Exempel genom att visa, liksom, ja så här löser vi problemen. Och det är ju applicerbart i verkligheten. Även i en verklighet där vi kanske inte har starkt AI. Vilket du faktiskt i princip har byggt med de här, med de här djuren med implantat. Mm. Och det är ju någonting som den första boken inte pratar särskilt mycket om. Där nämns ju bara djuren. No. Så att, nu är det kanske varit svårt att prata om den andra boken innan den är skriven. Va? Men... <laughs> no. Det kommer. Det är att rassla på sen. Ja men okej då. Det var lite intressant litteratursamtal det här Erik. Ja, men sån. Ja, den, eh, vi får länka för dem som det finns både som vanlig pappersbok och e-bok. Och med Morgan Freeman som inläsare. Ja, det vore ju mäktigt. <laughs> ja, I och med att vi har nämnt hans namn då, då kanske det kommer upp i hans eh, söklogaritm. Ja, oh, precis. han ringer. Ja, yeah, på det. vad avslutar med en <laughs> grej. Det, det är ganska vanligt idag med, med tanke på hur bra de här röstsyntesen har blivit. Att de som spelar in röstmeddelanden åt folk, det finns ju röstaktörer du kan köpa jobb från. Mm. Det är att en del charlataner, de skickar ett röstjobb där personen läser in den första meningen som en test. Och där säger han att jag lämnar över alla rättigheter till min röst så att den kan syntetiseras. Och sen gör de det, de gör en röstsyntes och sen säljer de. Så helt plötsligt om du har en grym röst, ja, då, då säljer charlatanerna den med, som en röstsyntes. Är det är en dator då som sitter och läser med din röst. Mm -hmm. Och den här killen som är röstskådespelare, han heter Boof han kallar sig det naturligtvis. Ja. Han visade ju liksom att hans ingress som han läste in, den var gjord med det här charlatanprogrammet, med hans röst. Och det lät inte perfekt, men det lät väldigt bra. Ja, okej. Okay. Så där har du ju en bit, en märklig verklighet. Ja, ja vi får se om, det, om den dyker upp som ljudbok då, med någon slags charlatanröst. Ja, det kan vara så, men vi... <laughs> ja, precis. Eh. Alright. Ja, visst eh, Tack så mycket då, så hörs vi.